i 25 år har vi kunnat se henne som sportjournalist i tv-rutan och nu kan hon också titulera sig författare. Varmt välkommen säger jag till Susanne Westergren. Åh, vad svårt jag har för det. Ja. Inte för namnet, det är superfint. Men jag vill ju säga Susanne Sjögren. Ja. Men du har ju det är gift nytt för mig också faktiskt. Och jag måste tänka till hela tiden. Susanne, hon hade, grenen var kvar men det var någonting annat som var utbytt. Ja. Välkommen. Ja. Tack. Det är så ljuvligt att ha dig här. Ja, det är så konstigt att vara här som gäst i det här huset som ändå har präglat mitt arbetsliv så, under så många år. Alltså, det var 15 år i det här huset. Ah. Och så kom jag in liksom som gäst och måste så här, du vet, visa lägg för att komma in. Och vänta så kommer någon att hjälpa dig in. Och du bara, men jag kan gå in själv. Ja, men du har inte varit tillbaka sen du slutade för 6 år sedan. Nej, det är första gången. Och du kommer tillbaka alltså, med den äran får man väl ändå säga. Som har fyllt 50, du har gift dig precis, därav Westergren. Mm. Och du har också skrivit den här boken Elixir. Du debuterar som romanförfattare. Ja, jag gör det. Alltså livet är ju så coolt just nu, måste jag säga. Jag tänkte precis alltså, fråga så här, sätt betyg på livet just ja, nu. Ja, men alltså det är så mycket 5+ som det kan bli. Oh. Det är, nej men alltså, det var, bröllopet var... Ja, det var ganska nice. Ja, det var så nice. Och sen fyllde jag 50 och sen får jag släppa boken nu. Liksom. Ja, där ser du. 5+, mer än 5+. Håll i den känslan, för det måste man göra när det är bra. Mm. Vi ska prata mer med dig och om boken och om bröllopet och allt annat. Men först så ska Axel få ge dig en liten så här, här är ditt liv på rekordtid. Ja, men så är det. De flesta av er har ju rent dunderkoll på Susanne med tanke på då att hon har jobbat 15 år här på TV4. Första insatsen gjorde hon 2003 efter både SVT och TV3. Hon steget över till TV4, blev snabbt en uppskattad sportprofil. Spanna in detta. Bland annat så programledde hon direkt då fotbolls-VM som ju gick det året i USA där Sverige tog sig till final och vann ett silver inför rekordstora 3,8 miljoner människor framför TV-apparaten. Och sen dess har vi ju sett henne i otaliga sammanhang som ni ser här. Olika VM, EM, SHL, Diamond League i friidrott och så vidare. Dessutom så har hon varit ett flitigt sällskap på morgnarna. Både som programledare för sportsändningarna och som programledare för Nyhetsmorgon. Och där vet ni att allt kan hända. 2, 3, 4, 5! Ingen frukost och så armhävningar, vilket jävla program man kommer till. Den tjej jag skulle ha i säng sjöng genast med hans refräng. Och hela kontrollrummet av. Sämst på sånt här. Nej, ska jag alltså då flippa precis så, och så ska den liksom hamna... Ursäkta mig. Spotten hostar vidare. Nu måste du dricka lite te, Susanne. Tack så mycket. Spotten hostar vidare alltså. Men för 6 år sedan så lämnade Susanne TV4 för att istället ta steget till Viaplay. Jag ser henne tillsammans med Ola Lindgren. Då förstår ni att det har blivit en hel del handbollssändningar. Grattis till Kristallen, säger vi. Och dessutom Formel 1. Men hon kan inte bara snacka, hon kan ju skriva också. Parallellt med jobbet så har hon nämligen arbetat med då en roman. Boken heter Elixir och handlar om den före detta journalisten Alice som lämnat ett liv på en av Sveriges största kommersiella kanaler för att bli pressansvarig på ett bryggeri. Ett bryggeri som sen sprängs i luften. Så Susanne kan det här med spänning både i sportens värld och i litteraturen. Wow, bra! Tack så mycket. Du, hur kändes det där att se de alltså, där gamla bilderna? Man blev lite målet vad gullig jag var där 2003. När jag du är fortfarande precis lika gullig. Nej, det tycker jo, jag kan det inte faktiskt. Att det är. Men det är också liksom, måste ju vara någon form av tecken på att man är, har varit med länge när man får en sån här liten recap vad som har hänt. Ja, men vi brukar försöka hylla våra gäster som kommer hit med en liten sån där bakgrund ändå. Det är du verkligen värd. Ja, det Susanne. Var snällt. Det var väldigt kul att se. Jag vet att jag sa inte när jag sa så här, allting som har hänt, du har fyllt 50, du har gift dig, du har gett ut din första bok, så sa jag inte. Dessutom, Kristallenvinnare i år. Ja. Ja, det var väldigt, väldigt roligt. Alltså, det var... Årets sportproduktion fick du för. Ja. Eller du, inte hela jag. Gänget såklart. Det är ju världens bästa gäng som ligger bakom de där sändningarna. Jag har gjort 13 handbollsmästerskap. Mm. Och jag tycker att vi har ett jättebra gäng som hela tiden bara försöker göra innovativa, nya, tänka nytt och lära folk handboll. För det ser ju lätt ut när man ser det från början, men det är en ganska komplex sport. Så vi försöker lära ut handboll och då var det jättekul att det blev belönat.
Men när du tittar tillbaka på liksom allt du har gjort hittills i alla fall, är det någonting som sticker ut som en speciell höjdpunkt? Alltså på de här 25 åren? Ja. Alltså, vilken lätt fråga. Jag menar, det är ju liksom, de här första gången-grejerna kommer alltid sticka ut. Jag vet, jag var på mitt första fotbollsmästerskap. Det var jättestort. Det var Portugal 2004. Och Sverige hade ju ett lag med Ljungberg och Zlatan. Och det var jättestora profiler liksom, som kom fram där och då. Mm. Och jag fick vara på plats. Och jag vet att England, Portugal, hemmanationen och England som då Sven-Göran Eriksson var coach för gjorde upp i semifinalen. Och jag stod på innerplan 5 minuter innan avspark inför proppfull arena. Du vet, portugiserna är ju fanatiska fotbollssupporter. Det var sånt tryck och stod och intervjuade Tord Grip som var Svennis assistent. Och David Beckham sprang förbi. Det var så surrealistiskt, den känslan. Men kunde du där och då känna så här, wow, jag är mitt i ett skeende som jag kommer att ta med mig hela livet? Ja, det kunde jag faktiskt. Det är inte så ofta, för oftast är man så jobbfokuserad. Ja. Så det är jobbet först och jobbet på andra plats och jobbet på tredje plats. Men där och då var jag, kände jag att jag är mitt i det. Och sen är det så att stå på en arena och Champions League-hymnen spelas. Jag var med om det första gången 1999. Ja. Och jag har fått uppleva det nu också, bara för något år sedan. Alltså det är... Jag har också upplevt det. Ja, men alltså det är rysningar från topp till tå. Ja, jag ryser nu. Alltså, när man pratar om det. Det är helt fantastiskt. Men du har ju också nu, jag höll på att säga, vad heter det, andra upplevelser. När du till exempel gifte dig, kunde du känna där och då, nu är jag återigen med om någonting som jag kommer att bära med resten av mitt liv? Var det så liksom stort och mäktigt? Ja, det var faktiskt det. Det var så... För det, jag har tillsammans ett tag. Ja, gud, vi har varit ihop i 13 år snart. Och kolla vad fina. Och det är så roligt för att vi har hela tiden, vi har velat gifta oss. Pontus friade när jag fyllde 40 och vi har velat gifta oss länge. Men det har hela tiden varit lite så här en ekonomisk fråga, därför att bor man på gård och har hästar så äter det pengar. Så att så fort vi har skapat ihop och haft lite över så har vi hela tiden liksom ställt så här, ska vi gifta oss eller ska vi bygga en skrittmaskin till hästarna? Nej men gud, en skrittmaskin är ju så mycket mer praktiskt, vad mer nytta av det än att lägga pengar på bröllop. Så vi har hela tiden... Alltså bröllopet har hela tiden förlorat mot hästarna när vi har liksom ställt vad vi ska göra som nästa investering om vi har haft lite pengar över. Ja. Men den här gången så bestämde vi bara, och vi bestämde oss sent. För vi sa i februari så sa vi att nu gör vi det. Och sen gjorde vi det i maj, 3 månader senare. Och för första gången också så har du fyllt 50. Mm. Hur tyckte du, hur upplever du att liksom ha nått 50 år? Ja, men alltså, om det är så här att vara 50 så jag tar det alla dagar i veckan. Jag är nog på den bästa plats i livet som jag har varit någonsin faktiskt. Vet du att jag tror dig när du säger det? Ja. Och för första gången någonsin, även om jag vet att det har varit en dröm sedan du var liten, så har du faktiskt skrivit en bok. Och hur kändes det när du höll den i handen? Ja, helt fantastiskt. Jag måste säga, det är den första arbetsinsatsen tror jag, som jag unnar mig. Ja, Kristallen är jag ju stolt över. Men det är ju inte jag, det är ju ett helt gäng bakom det där. Det är ju absolut inte jag, skulle jag vilja säga. Men det där är jag. Och jag har fullföljt ett projekt. Och det har jag varit värdelös på att göra. Alla hobbyprojekt som jag har haft genom tiderna, och jag har haft många, har jag liksom tröttnat efter en tid och skitit i det. Men den här gången liksom har jag tagit i mål. Så att jag har liksom verkligen klappat mig på axeln och sagt att nu var du duktig. Så att, förlåt, jag vet att det inte har med saker att göra. Men jag blir så nyfiken när du säger att jag haft så många hobbyprojekt. Och vill liksom bara höra, som vad då till exempel? Ja, men jag, jag satt och skrev text till en som jag tyckte skulle bli en fotbollslåt till ett mästerskap. Och kontaktade Christer Sandelin som skulle göra musiken och... Ja, sen dog det ut av olika anledningar och jag designade tallrikar som jag skulle sälja in och det blev prototyper. Men när det sen skulle gå i produktion så nej, då blev det lite jobbigt och då fick det vara... Nu kan det vara så att jag hittar på, men jag har för mig att jag någon gång, du och jag sitter i sminket mitt i natten, tidig morgon, vi ska väl jobba med Nyhetsmorgon båda två, och du berättar för mig att du har varit inblandad i en musikvideo.
Ja, det har jag också gjort. Ja, men det har jag faktiskt gjort också. Det är ett projekt som jag har gjort klart. Ja, nej, jag gjorde musik, 2 stycken musikvideos blev det till Martin Stenmark. Just det, till Martin Stenmark kommer jag ihåg. Nej, det producerade och regisserade jag. Det hade jag ju gärna jobbat fulltid med, men det är inte så där jättebra pengar i det. Utan det är väl mer en sån här kreativ process som är kul att göra. Och sen så dog ju liksom hela ZTV MTV-eran ut. Nu har det lite revival på YouTube. Men du, vad säger det om dig? Jag tänker att det säger någonting om dig. Att du är där och du är där. Och du, alltså att du liksom är överallt och testar och vågar. Jag tror att det säger att, vilket förvånar mig själv, att jag är nog väldigt mycket mer kreativ än vad jag tror. Alltså jag har nog en väldigt kreativ sida i mig, men som jag egentligen aldrig riktigt har... Jag har fött den lite sporadiskt genom åren, men inte tillräckligt. Jag tror jag hade behövt en doer bredvid mig. För jag är ingen doer, utan jag sprutar idéer och så är det upp till någon att bara fånga dem, tror jag. Ja, just det. Så att, det är kanske det du har hittat i din äkta make nu. Ja, kanske. Man vet ju inte. En doer är du i alla fall, för att det här, Elixir, är den första boken av 3. Det kommer 2 till. Du har liksom redan sålt in en serie. Ja. Ja, jag har ju lurat någon uppenbarligen. Nej, men alltså, det ska bli en trilogi och det är, nej, det har varit väldigt roligt. Och det är mycket igenkänning, tror jag, från några av våra kollegor. Ja, det tror jag. Dels om man bor på hästgård, dels om man jobbar på TV4 till exempel. Det finns många miljöer som man kan känna igen sig i. Elixir, den kommer ut, alltså din debutroman, på måndag, alltså den 7 oktober. Mm. Stort tack, Susanne, för att du kom. Jag är så glad att få träffa dig. Jättekul att vara här. Tack detsamma.